Jag hörde precis ett träd välta. Fy fan vad läskigt, det är första gången jag varit med om det i mitt liv. Jag har någonting som jag kallar för nyårsbreven som jag har gjort varje år nu sedan 2017. Så att jag skriver ett brev till mig själv varje år i början av året med så här, verkligen inte så här kravfyllda brev med saker som jag vill åstadkomma på något sätt, utan för mig är det väldigt viktigt att inte ha nyårslöften, för jag vill inte lova mig saker som jag sen inte kommer vilja eller orka med under året. Jag har ingen aning om vad jag kommer vilja resten av året eller vad jag kommer behöva idag, så att jag vill inte ha löften utan jag vill ha önskningar, och det är verkligen helt kravlöst, bara saker som jag tänker på just nu i stunden, som jag inte dömer mig själv för 5 öre ifall jag inte skulle åstadkomma under året, utan det är bara så här som en kul grej och kunna titta tillbaka på liksom, framförallt året efter men också flera år efter, att se hur önskningar ändrar sig och så här. Det är liksom inte så mycket för att jag ska komma någonstans, utan det är mer som en typ av dokumentation från livet, typ vart jag har varit under alla de här åren, och visa mig själv dels hur mycket som kan hända på bara ett år med ens mindset och önskningar och drömmar, och till viss del ibland att jag blir ofta förvånad över hur mycket jag ändå orkar och lyckas åstadkomma fast jag inte tror att jag har kapacitet liksom. Så det är liksom som en egoboost på något sätt. Men också framförallt när man har samlat på sig så här många brev som jag har gjort nu, att se hur livet har liksom förändrats under året och vilka tankar som cirkulerade förr som inte gör det längre, och saker som har varit drömmar förr som har blivit ens vardag. Jag la ut på Insta att jag håller på och skriver årets nyhetsbrev, och fick ett DM från en tjej som skrev att hon inte skulle veta vad hon skulle skriva om för att hon är inte med om någonting stort i livet, och hon har inga stora önskningar och förhoppningar på vad hon ska åstadkomma, för det är inte sånt hennes liv är. Och det är det som jag vill understryka här nu, att så här, mitt liv är inte heller innehållsrikt och jag har inte heller några skitstora önskningar, utan det som faktiskt betyder någonting när jag läser igenom de här breven igen, det är ju liksom bara små tankar och känslor liksom som man har haft. Alltså det kan handla om att jag bara beskriver vad jag liksom, hur det är att sitta i det här rummet idag till exempel. Alltså bara att jag tänder ljus och vad jag uppskattar här inne och hur vädret är. Alltså beskriva känslan, för att om några år kanske jag har flyttat härifrån, och då är det jättevärdefullt att bara just det var så det var när jag satt i mitt kontor. En av mina önskningar för 2024 är att göra såna här saker mer. Eller kanske framförallt bara att samla på mig fler soluppgångar och solnedgångar. Och det är någonting som jag har gjort mycket förr och ofta varit ute och tagit bilder liksom. Bara för att det är magiskt ljus, och så har det blivit en magisk upplevelse också på kuppen. Men jag har kommit ifrån det lite, och det är väl för att jag har haft så mycket annat att fokusera på de 2 senaste åren.
ja, men 2022 då gifte vi oss och så skulle vi flytta, så då handlade allting om det. Och förra året så handlade allting om min business och utveckla mitt företag, och också, alltså jag pysslade så Helvete! Solen! Oh my God! Shit. Zooma in. Kolla på det. Look at that! Shit på fucking fritt! Vad ska jag säga nu då? Det blev så himla mycket pyssel och fixa sånt förra året också. Vi gjorde om uteplatsen, vi gjorde om hallen, jag påbörjade renoveringen av mitt gamla dockskåp. Vid sidan om då att jag också satsade på min business mer. Så att det är klart att, jag vet inte, jag hann liksom inte med mer än att bara ta vanliga promenader. Och det är inte så själafyllande, eller vad man ska säga. Alltså det är jättebra att röra på sig, få frisk luft och lyssna på podd typ 1 timme eller så. Men jag vill liksom, alltså det bästa jag vet är ju att liksom ha mer tid och bara ge mig ut och alltså vara borta alltså kan i alla fall 2-3 timmar. Idag till exempel så vill jag verkligen gärna gå all in och ta med mig ved och allting och elda. Men det kan också vara att jag, som jag också har gjort nu, men att man kan bara ta med sig liksom dagboken och sätta sig och skriva. För det är också en önskning som jag har inför i år, att jag vill skriva mer dagbok. Så att bara sätta mig på någon sten sen när det blir lite varmare. Alltså det skulle kunna bara sätta sig på en sten och typ, vad som säga, varva ner lite, andas, göra lite så andningsövningar typ. Eller bara ge mig ut med kameran, fota och filma och göra vad jag vill. Presentera Barbro. Du gör verkligen skäl för ditt namn, Barbro. Stolt över dig. Ja, stolt. Jag har tagit med mig ett vapen här nu. För det, ja, som ni ser så är det tyvärr dags att göra sig av med julen. Man vet att det är dags när ljusen hänger så här. Ja, man vet att det är dags när man pillar på det och det rasar. Eller när man inte pillar och det rasar ändå. Jag har verkligen skjutit upp det här för att jag har haft sån himla... Alltså det var så härligt att vara i julen. Jag har liksom inte velat säga hej då. Det kan vara så himla annorlunda liksom från år till år också tycker jag. För att förra året så var jag så less för julen att jag bara slängde ut det väldigt olikt mig. Men liksom typ 27 december. Och nu är det liksom 16 januari och jag vill inte fortfarande. Fast jag vill samtidigt inte ens tända den här granen längre för att den är inte mysig. Den ser ut där. Jag vet inte om jag någon gång under alla mina aktiva år på YouTube har filmat när jag har plockat ner julen. Jag tror faktiskt aldrig jag har gjort det. Vilket är lite roligt då med tanke på hur många vlogmas som jag har gjort och hur många julfilmningar jag har gjort.
en del av mig vill inte ta bort allting för det är mysigt. Stjärnorna i alla fall, de är så jädra trött på. De ska bort. De ska bort. Så just nu så känner jag mig så omotiverad. Men jag vet att om jag ska känna mig motiverad till någonting så måste jag städa. Men jag vill inte. Men jag måste. Men jag vill inte. Men jag måste. Julgranen är nedtagen. Nu ligger det diverse shit på golvet här. Ryckte fram dammsugaren. Hallen är typ värst. Här har vi julgranstammen. Vi har Elin Kero som inte kan plocka undan efter sig. Mitt kontor är hyfsat rent ändå. Eller det är rent. Det är typ det enda rummet jag städat. Sen kommer vi hem till nästa projektrum. Där jag bara har dumpat alla julgrejer som jag plockat bort. Vi har en gran kvar. It's a lot to do. Här står också lite grejer och jag har inte börjat plocka ner köket än. Men det ska vi göra idag. Orkar jag allt det här? Egentligen borde jag väl inte göra allt detta idag. Det är därför jag känner mig så omotiverad. Att jag vill bara bli kvitt det här. Alltså jag avskyr när det är kaos. Och samtidigt är jag en person som skapar kaos. Bättre än en 3-åring. Vet ni, nu kör vi en sån här. Vad skönt att det är borta. Och tur att det gick så snabbt. Tur att jag inte alls är svettig och suttit här i flera timmar. Skitbra. Ja, det är lite svårt att gå där när det är så mycket snö. Ska vi gå in här? Nej. Alltså jag vet inte hur länge jag höll på och plockade undan julgrejer, men det kändes liksom som en evighet. Men det är så det blir när man har samlat på sig så mycket saker. Att det tar en evighet att plocka fram det och en evighet att plocka tillbaka det. Alltså det är så märkligt på något sätt att man längtar så himla mycket efter att plocka fram julen. Allting blir så himla vackert. Och sen går det en månad liksom, och så har man tröttnat på det så mycket att man nästan kräks. Och nu är i alla fall det röda och det bruna och det mustiga borta från köket. Och jag har börjat plocka fram så här glas och lite blått porslin. Så allting känns så himla friskt och typ vintrigt och lätt på något sätt. Jag älskar det.
Alltså vänta, har den här fått skott? Alltså det här har inte jag sett. Men vad sjukt! Jag kanske får plantera den här ute, den här stackaren, sen till våren. Jag vet att du är uttråkad. Du vill så himla gärna gå ut genom den här dörren där borta. Men älskling, det är jättemycket snö fortfarande. Jag kan kolla igen om den är fortfarande där. Det är lika mycket snö som för 10 minuter sedan jag visade dig. Ska vi testa ändå? Är du säker? Är du verkligen säker på det där? Det ser skitjobbigt ut. Man ser om jag är målmedveten. Nej, jag tänkte väl det. Att du ångrar dig lite. Kom back. Here we go again. Jag sitter här och är rätt sömnig idag. Liksom, ögonlocken är så här tunga och typ ummar lite till och med. För att jag vill bara sova. Känns som det har med vädret att göra. Det är alltid så. Det var sol igår, då var jag superpepp. Och nu bara riktigt dunkelt. Så att man, åh nej, behöver sitta här med massa tända ljus. Det är faktiskt hur mysigt som helst. Alltså snälla. Älskar det. Jag sitter med lite olika grejer just nu som jag ska göra. Bland annat planera så här vad jag ska publicera i alla mina sociala medier, redigera bilder, planera en kurs jag ska släppa fram, lite sånt där. Och jag har så mycket tankar kring YouTube, så mycket typ inspiration, men som ni vet så jobbar inte jag heltid med YouTube så att jag har lite svårt att få ihop det. Men samtidigt så vill jag utmana mig själv lite grann så att det inte ska liksom... Ja, men alltså liksom alla år som jag har publicerat på YouTube så har jag varit rätt dålig på att publicera liksom, som jag sa innan, vårvinter, januari till ja, men april egentligen. Så att jag tänker att, alltså både för YouTubes skull men också för att jag själv känner lite att jag övertänker när jag ska skapa grejer. Alltså jag vill att allting ska bli så magiskt och vackert och då måste det vara perfekta förutsättningar. Jag kan låsa in mig lite i sådana tankar. Och det har gjort att jag blir lite provocerad på mig själv. Så att jag känner att apropå det här med önskningar för året så är en önskning också att jag skulle vilja dokumentera mer när det inte är perfekt fint. Det vill säga sån här årstid när det är, ja men, kanske fult i naturen, snön börjar smälta och grejer. Och det är kallt på träden när förutsättningarna inte är perfekt och det inte är magiskt. Alltså jag vill bara så här, ta fula bilder. Jag vill göra fula videoklipp. Sen så blir det ju aldrig fult ändå. Men det är någonting i min hjärna som har låst sig. Så att jag har en väldigt låg satt önskan för det här. För att det ska vara liksom hanterbart och möjligt. Samtidigt som det ska vara lite utmaning också. För det behöver det vara. Och det är att jag i alla fall skulle vilja publicera en vlogg från varje månad. Det är någonting som jag inte har lyckats göra förut så att det är en liten utmaning. Men samtidigt är det inte som att jag tänker att jag ska publicera varje vecka vilket är ohållbart. Om jag ska kunna jobba liksom med mitt vanliga också och ha ett liv. Så att jag tänker en vlogg i månaden bara som ska representera mitt liv. Och sen så kan jag göra, om jag känner att jag vill göra någon second hand video utöver det så kan jag göra det. Men alltså någon video om mitt liv så att jag har från hela 2024s alla årstider. Det hade varit fantastiskt. Och jag vågar inte lova någonting för som sagt det här är inga mål. Eller ja,
Nej, det är inga mål, det är ingenting som ska vara kravfyllt, utan det här är som sagt önskningar som jag har. Så det är en väldigt kraftig önskning. Jag känner mig pirrig över det här, så att jag vill ändå typ berätta om det. Typ. Ja, men alltså, jag tänker att också om jag berättar det så kanske ni blir taggade och då blir jag taggad också. Ja, vi får se. Samtidigt så får det inte bli kravfyllt. Ja, det är en svår balansgång där när man är kreatör. Men det är där jag är just nu i alla fall. Jag tänker att jag ska avrunda den här vloggen för januari. Hoppas att ni har en bra start. Har det varit liksom så här, har ni varit inspirerade eller har det varit liksom sömnigt? Har ni haft olust? Hur har det känts? Jag tyckte att mitt typ började med att jag var superpepp och liksom ovanligt aktiv och väldigt mycket idéer och ville göra grejer. Och nu så har jag gått ner lite dvala några veckor senare istället. Men det är skönt. Jag älskar det. Alltså jag älskar det med den här årstiden. Så ja, jag skulle ju lägga på det. Ja, ni får ha det fantastiskt bra i alla fall. Så ses vi kanske i februari då med en ny vlogg.